Dana, Fredrik Tågsjö, sportchef i EVS, tredje guldet på raken. Ja, det är helt fantastiskt, helt otroligt för med detta laget, och vi har byggt om det från början, och ja, det är helt coolt liksom. Men det här visste du och jag innan matchstart, för vi träffade på varandra på muggen. Ja, och då konstaterade vi att ja, nu blir det ju guld. Ja, vi vinner var tredje match på Tulte, så var det ju liksom. Jag spelade 6 matcher och vunnit 4 av dem, så visst, vi är värdiga mästare någonstans. Och det är otroligt med tanke på förra året. Förra året så blev vi kallade att vi inte skulle vara bland topp 4 om vi inte hade Isabel Haak. Nu har vi inte henne och vi vinner i alla fall. Så det är en stor styrka i klubben att kunna utbilda spelare någonstans, som vi gjort. Och vi ska ju självklart rikta ett stort, stort jätteplus till tjejerna. Ja. Och till coachen, ja. Pia Säv. Ja. Och så finns ju du med på ett hörn där någonstans. Ja, vi är ganska många, och det är det som är så roligt. Vi är så många som delar det, och vi har aldrig varit så många involverade i att jobba runt omkring laget och runt omkring ungdomarna. Vi bara växer på alla håll. Så vi rider på en våg nu. Det gäller bara att hålla i hur länge vi kan vara där nu. Så det är spännande. Och det, ja. Men hur gör du för att pricka rätt med importer? I år tycker jag inte att det är importerna som är det. Visst, de är bra, men de som gör det, det är ju Nathalie Svensson, det är Julia Axelsson, det är Fanny Andersson, och vem har vi mer kvar som står för pannbenet liksom, som står för det som Ängelholm är. Isabel Cuné förstås. De 4 har ju stått för kulturen och stått för hela delen i laget. Det är de som har varit hjältarna i år. Och Tilde Thun är 16 år och är med. Ja, men hon är med för att lära och se. Men ja, det är jävligt bra, får jag säga. Men det är ändå de andra där som skapar den här kulturen att vi ska bara vinna. Och sen så kryddar vi det här med lite utländska tjejer. Det var rätt roligt att intervjua Tilde Thun. Hon mindes inte matchbollen. Jag fick referera till den. Kommer du ihåg den? Vet du vem som servade? Nej, ingen aning. Fanny Andersson. Okej. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag tittade inte ens då. Men min känsla direkt när de smashade ut? Det var lättnad. Man pyser ut lite när man har gjort en hel säsong så. Du pyser ut lite. Du, stort, stort grattis igen. Tack så mycket. Tack.